Apples nya Macbook Pro skulle kunna varit helt fantastisk, suverän på många avseenden, men så har de satt in en skitkamera! Ni ser här hur bilden brusar. Alltså skärpning, man kan inte ha en 20-50.000 000 kronors dator och så sätter man in en skitkamera för en dollar. Skärpning Apple!